Ja, det här är min paddelväska. Det ska bli väldigt intressant för att jag har faktiskt inte en aning vad jag har här i. Och den väger hela tiden så sjukt mycket, så det ska bli väldigt intressant. Men vi kan ju börja med det viktigaste. Det är ju mitt paddelrack. Det har jag alltid med mig. Det är en Black Crown Nakano 3K. Lite längre skaft, det tycker jag är bra. Då får man en bra backhand. Ett par skor. Det kan vara bra att ha om man ska spela. De är färgglada och snygga. Och när vi öppnar upp här så kommer en hårfön. Och en locktång i samma. Ifall man vill vara lite snygg på banan. Och sen har jag alltid ett par löparskor som jag har när jag värmer upp. En blöt handduk. Kan ju alltid vara trevligt så man kan blöta ner alla andra saker man har i sin väska. Kalender. Och vad pinsamt att ha med mig själv på. Men du får vända. Nej, vad cringe. Är det din favoritspelare på då? Ja, det finns min idol. Och sen har jag en till handduk. Jag tror den är från VM, va? Oj, sen den är typ snygg. Fin. Sen har jag alltid såna här små påsar också. Som kan vara bra om man har smutsvett och sånt och ska duscha. Så är det alltid bra med liksom rena kläder och sen så smutsvett igen. Och dela upp lite. Jag har en boll. Jag har en sån här lite mindre handduk som kan vara bra. En svetthandduk. Många handdukar. En Vitamin Well, vattenflaska. Men jag brukar ta lite sip på båda. Det beror på vad ni har för övningar. Lite såna här, vad heter det, svettband. Det kan alltid vara bra att ha. Bättre när det är lite varmare och man svettas mycket. Ska vi se, här var ett sill också. Då var väl, ett till. Då var det facket färdigt. Necessär, fullproppad med massa skit. Nu måste slänga allt utom två grejer i den. Om jag är tvungen att slänga allt utom två saker så hade jag nog behållt... Den är jävligt svår, du. Se om jag hittar det, va? Här! Jag hade nog kört på linimentet och mitt shampoo. Okej, om vi fortsätter så har jag en påse med protein. Det brukar jag mest ha när jag gymmar. Men det ligger i paddelväskan. Fråga mig inte varför. Hopprep. Det använder jag varje gång innan jag ska spela. För att värma upp. Och det tycker jag är bästa sättet att värma upp för mig. För då går det hyfsat snabbt och blir varm. Och man kommer upp i puls på ett bra sätt. Jag tycker det är bra att använda. Lindor. Jag kör alltid med rulle med lindor för att då håller de lite längre. Slipper man hålla på med de här små. Jag kör alltid Toles som lindor. Jag tycker det är de bästa. De håller längst. Och jag brukar ha ungefär ett overgrip. Eller inte ungefär, jag har ett overgrip. Och grundlinda då. Nu börjar det bli fullt på bordet. Det använder jag på gymmet. Och kör lite olika övningar med. Det är en väldigt bra magövning. Sen har jag lite inlägg tydligen. Jag vet inte riktigt varför jag har två olika, men det kan ju alltid vara bra att ha och liksom switcha mellan då. Ha! Just det! Jag har en studsboll. Den är faktiskt väldigt rolig, den studsar inte högt. Bollar, det kan alltid vara bra att ha när man ska spela paddel. Jo. Ett litet fack till med ännu mer lindor. Yeah. Jag har egentligen mer än min andra väska. Du har en väska till. Ja. Det är liksom så här komplementväska. Jag fick inte plats med allt i denna.